Hej, Elinor Hedman här, kommunchef i Norsjö. Så här ser det ut när jag sitter i digitala möten. Och som ni kanske vet har vi fått skärpta allmänna råd här i Västerbotten som gäller från den 10 november och fram till den 8 december. Norsjö kommun har därför vidtagit beslut om att stänga ner vissa verksamheter i dagsläget. Det handlar bland annat om simhall, styrkehall, ishall som dock kommer att hålla öppet både för skolan och för barn- och ungdomsverksamhet. Kommunhuset tar endast emot bokade besök, så ring därför innan du kommer hit. Du kan läsa mer på Norsjö kommuns hemsida. Kommunen har också infört vissa åtgärder internt. Bland annat handlar det om att inte genomföra möten både interna och externa då, fysiskt, utan mötena ska med fördel hållas digitalt. Tjänsteresor ska inte genomföras om de inte är absolut nödvändiga. Vi vill också att så många som möjligt av våra medarbetare jobbar hemifrån. Och allt det här är ju för att minska de fysiska kontakterna. Dessutom kommer det inte vara några julfester eller trivselaktiviteter under den här perioden. Och det är ju väldigt tråkigt. Vad innebär då de här skärpta råden för dig som invånare eller besökare här i Norsjö? Jo, det handlar alltså om att du ska träffa så få människor som möjligt. Helst bara de du bor tillsammans med. Och undvika inomhusmiljöer där det vistas mycket folk. Man ska avstå från möten, träningar, framförallt då inomhus. Men för barn födda 2005 eller senare så har Folkhälsomyndigheten sagt att det är viktigt med fysisk aktivitet. Och därför kan då barn- och ungdomsträningar fortsätta. Man ska inte resa i onödan. Och kom ihåg att de här råden är baserade på smittskyddslagen och är alltså inga allmänna tips som man kan välja att följa eller inte. Som alltid så är jag övertygad om att vi gör ett fantastiskt bra jobb tillsammans för att minska smittspridningen. Tack alla för det!